Den här videon är inte riktad specifikt till barn under 13 år. Om du undrar vad det betyder så läs beskrivningen under videon. Tack för att du tittar! Hej kompisar, det är dags för Bo att gå på äventyr igen och jag sa ju att vi skulle börja med ranchen nästa gång och vi behöver ju, ja ni ser ju hur det ser ut här. Så jag tänker att idag ska vi bara börja med uppdragen och se hur långt vi kommer. Jag minns helt ärligt inte riktigt hur lång tid de här uppdragen tog eller om det var att man får en klocka så att man måste övernatta. I så fall tänker jag att vi går och gör något annat om det är bara så här. Ja, men 5 minuters uppdrag och sen måste vi övernatta. För jag tänkte inte övernatta utan då fortsätter vi med något annat. Men vi pratar med Hugh. Och han säger. Så det här är Sydhoven. Havet, vinden, hästarna. Synen har rätt. Man kan finna lugnet här. Vad tänker jag på? Major Hugh Shepard, arméns läkarkår. Pensionerad, anmäler sig för det som kommer härnäst. Hela mitt liv har handlat om tjänsten. Bygga fältsjukhus, rädda liv. Jag hade ett syfte. Efter min skada gav armén mig ett hedersamt avsked, ett bröst fullt av medaljer och det här skinande nya benet. Men mitt huvud mådde inte bra. En rådgivare skickade mig till en hästransch som var specialiserad på terapeutisk ridning. Terapeutisk. Jag överdriver inte om jag säger att den upplevelsen räddade mitt liv. Jag fick mitt liv i ordning och tog veterinärexamen. Jag var redo för tjänst igen. Så när min syster berättade att det fanns en övergiven hästransch här i Sydhoven, på Sydhoven säger man, så föll allt på plats. Jag ska bygga en ny sorts ranch, en räddningsranch, en plats där både hästar och människor får läka. Dessutom har jag en systerdotter här som jag aldrig har träffat. Du kanske har hört talas om henne, en tjej som heter Madison. Jo tack, henne har vi hört talas om. Känner du henne? Då känner du väl min syster Holly också här på... Ett så här litet ställe tar det väl inte så lång tid att lära känna alla. Holly borde vara här när som helst med resten av sin familj. Jag antar att du gör dem till min familj också. Jag är lite nervös inför att träffa så många nya ansikten samtidigt. Eftersom du verkar känna alla redan så kanske du kan stanna tills jag pejlar din läget. Okej. Okay. Oj, där kommer de. Är det där... Hugh, du anar inte hur glad jag är över att se dig igen, oskadd. Jag har större delen av mig i alla fall. Oj, det är sant, du är verkligen en cyborg. Madison, visa din morbror lite respekt. Haha, hon har faktiskt rätt, jag tar inte illa upp. Jag har börjat älska mitt nya ben. Det tar mig runt lika enkelt som förut. Och nu behöver jag aldrig oroa mig för att slå i tån igen. Kan jag också få robotben, pappa? Vi får se, Madison. Tack för din insats, Major Shepard. Kalla mig Hugh. Vi är en familj nu. Det här är min far Jonas och min mor Sigrid. Holly sa att du var intresserad av att piffa upp den gamla ranchen, trasiga hästskon. Jag är så glad över att någon är intresserad av stället, särskilt en familjemedlem. Jag började bli orolig över att vi skulle behöva sälja till den där uslingen Mr. Campbell. Funderar du på att öppna en avelsgård, Hugh? Nej frun, jag har hört att Jurvik redan har en massa sådana. Jag vill skapa en plats dit hästar och människor kan komma för att bli läkta i både kropp och själ. Veterinärvård, terapi, jag vill bara ge alla hästar och de människor som älskar dem en chans till ett lyckligt liv. Jag kallar det för räddningsranchen. Det är en vacker dröm, vi hjälper till så mycket vi kan. Jag känner att det kommer att bli vi som får hjälpa till kanske, men fint sagt ändå. Morbror Hugh, tycker du om glass? Om jag tycker om glass, men det är sånt, om det var upp till mig så skulle jag inte äta något annat. Oj, mamma, kan vi ta med Morbror Hugh till Leonardo? Snälla, de har den bästa glassen i hela världen, antagligen i hela solsystemet. Låt oss ge din morbror lite tid att komma i ordning. Vi kommer att träffa Hugh ofta nu när vi blir grannar. Mamma, va? Du vet, det passar dig, syrran. Jag älskar dig, Hugh. Välkommen till Jurik. Och så går de igen. Min röst är inte riktigt okej fortfarande efter att jag var sjuk. Det är därför jag får ta lite konstiga pauser ibland. De verkar snälla. Jättesnälla.
Jag tänkte att jag skulle undersöka den gamla ranchen trasiga hästgården för att se hur den ser ut. Vill du följa med? Ja. Det här är typ det jag önskar att vi fick göra i Epona och Påglömda hedarna med Dus gårdar. Liksom att vi fick rusta upp dem. Alltså det hade varit mitt drömuppdrag tror jag. Alltså det är väldigt fint. Här är huvudbyggnaden på ranchen. Jag flyttade in mina saker i morse. Det finns ett tjockt lager med damm. Och jag tror inte taket håller tätt. Men jag är ivrig att få göra det till ett hem. Ja, jag hoppas att du har mängder med pengar. För det här kommer ju inte att bli billigt. Fin stor förvaringsbod. Massor av plats för förnödenheter. Jag har satt upp en uppgiftstavla för att hålla koll på vad som behöver göras. En sån skulle jag behöva i verkligheten tror jag. Alltså en uppgiftstavla, inte en förvaringsbord. Det har jag så det räcker. En av stationerna för att tvätta och vårda djur. Rören är trasiga, men det skulle inte kräva så mycket att få det att fungera igen. Oj, paddocken ser lite... Den här paddocken har varit i bättre skick. Grinden är trasig och alla de där stenarna kan inte vara bra för hästarnas ligament. Nej, det ser inte så bra ut. Det är så här det är att bo i Småland, om ni inte visste. Ni som inte bor i Småland. Alltså det är väl sten överallt. Men alltså just det här med stenar som är lite här och var. Man bara, jaha, här är en liten sten som ska grävas bort. Och så är det typ ett halvt berg under. Alltså sydoven är väldigt vackert. Särskilt det här tycker jag med gången upp här. Eller vägen kanske man ska säga. Hjärtat av ranchen, stallet. Det kommer att kräva mycket arbete, men när vi är klara så blir det en skönhet. Okej, då var tydligen runt turen över. Tack för att du kom hit, Bo. Det kommer krävas en by för att räddningsranchen ska bli verklighet. Men med din hjälp kan vi sätta igång. Vad säger du? Vill du hjälpa mig? Nej, vill du följa med mig i den här galna drömmen? Jag säger att vi vill det, va? Vi vill ju få fint här på ranchen. Kommer du ihåg uppgiftstavlan som jag visade under rundturen borta vid förvaringsborden? Jag har börjat på en lista över de mest akuta jobben. Det finns ingen anledning att inte börja med dem direkt. Okej. Oj, nu åker vi fort här. Vi går dit och tittar vad som ska göras. Alltså jag känner att vi behöver rensa och röja här. Det här är räddningsranchens uppgiftstavla. Här ser du alla uppgifter som finns tillgängliga för ombyggnad och återställande av ranchen. Du måste slutföra alla uppgifter här innan berättelsen kan fortsätta. Okej. Okay. Jag antar att vi bara tar första bästa sak då. Varför har vi så många? Vänta, jag måste bara kolla. Vad är det för uppdrag vi fick tillgängliga här? Är uppdrag här borta? Ja, det är uppdrag. Okej. Nej, vi håller oss till en sak. Annars kommer jag springa iväg och göra massa annat. Oj, förlåt Amber. Nu ska vi se vad vi kan göra. Oj. Ja, det här var ju en hel del. Om jag klickar i alla får jag alla då. Yes, nice. Jag antar att alltså jag tänkte att det ska finnas något att godkänna eller så här, men... Okej, vi bara går till ett ställe då. Och så börjar vi, antar jag. Kan jag sitta i sadeln och göra det här? Nej. Jag gillar det ändå när karaktären hoppar av automatiskt när man klickar. Nu ska ni få se på en som kan bygga. Oj! Det gick fort, men vi är klara med den då, antar jag. Alltså jag älskar de här små stationerna. För det här ser ut som ett stall som jag fick när jag var ett litet barn. Då fick jag ett stall, jag tror att de hette typ Grand Champions, det märket. Det var leksakshästar. Och då fanns det, jag minns att hästen var Isabellfärgad. Och sen så var det typ ett sånt här stall man kunde få till hästen så att den skulle bo i. Det var så här öppet på sidorna och så var det öppet längst fram. Och så kunde man hälla vatten på golvet. Och sen så samlades det typ som i en pump. Med en tunna typ som en sån här. Så kunde man trycka på den och så var det en liten slang som var kopplad. Och då kunde man typ tvätta hästen. Det var en av väldigt få leksaker som jag typ
lekte med, eller vad man ska säga. Jag hade den där och så skötte om den som en riktig häst. Jag tänker på det varje gång jag ser dem här. Den var så gullig. Men okej, då antar jag att vi är färdiga med den. Då tar vi väl... Oj. Paddocken då? Vad ska vi göra här då? Oj, vi bygger på marken. Amber bara står här och tuggar. Vad fint. Okej, Amber, vänta här. Jag tror inte du kan... så. Städer upp oreda. Tänk om det var så här smidigt i verkligheten. Då hade jag inte haft de här stora stenarna i mina hästarsagar. Vi har tagit bort de värsta, men så är det vissa som är så här, alltså jättestora, som liksom inte går att flytta på. Man måste typ så här spränga bort dem i så fall. Och det är ju inte så smidigt. Sådär, ja. Det här gick ju smidigare än vad jag trodde att det skulle göra. Jag trodde det skulle ta evigheter. Jag vet inte varför. Jag tänkte att det så här skulle börja bygga. Och så bara, nu har det byggt klart för dag ett. Och så var det färdigt. Alltså jag minns knappt de här uppdragen från när de kom till spelet. Jag minns ju liksom, jag vet ju att jag har gjort dem. Men jag har inget minne av dem direkt. Därför tycker jag det är så kul att göra det här igen på Bow. Och liksom så här stanna upp och läsa vad de säger. Alltså det gör jag alltid. Jag läser alltid uppdragen. Men vissa uppdrag var det så länge sedan jag gjorde. Så då kände jag att jag minns dem knappt. Så här, jag har ett minne av att jag har gjort dem. Men jag minns inte när jag gjorde dem. Då har vi ryktstationen. Den här borta måste det vara. Och tvättstationen kvar att bygga. Eller vad man nu ska säga. Alltså, tänk hur sjukt duktiga hantverkare vi är. Det är liksom det här vi har att börja med. Och så bara bankar vi lite på marken. Och så blir det så här. Det är så fint. Älskar ranchen. Sådär, ja. Tada! Vad fint det blir. Då är det bara en kvar. Och sen så kan vi prata med Hugh igen, antar jag. Så. Vi bara bankar lite på golvet här borta också. Eller på golvet på marken. Sen är vi färdiga. Så där. Tänk så smidigt. Så, hämtar Amber från, kan få följa med igen. Antar vi, ja, nu kan vi prata med Hugh igen när vi har gjort massa saker. Vi behöver plocka bort det här också. Vi gör stora framsteg. Ärligt talat så trodde jag det skulle ta mycket längre tid att få i ordning räddningsranschen. Men tack vare det hårda arbetet som du och andra frivilliga. Ursäkta, jag har inte sett någon annan här. Det var bara vi. Har gjort så är vi halvvägs. Kolla uppgiftstalaren för en lista på det som ska göras härnäst. Okej. Nu ska vi se. Vad ska vi göra den här gången då? Ja, det där läste vi förra gången. Jag vill bara ha mina uppgifter, okej? Okay? Ranchgrind, hemstall, spillrensning, grenrensning, markskötsel, bra staket. Vi tar alla. Sådär, ja. Kan vi inte få plocka upp de här från hästryggen? Det hade varit så skönt. Nej, det kunde jag ju inte. Okej, okay, vi gör sådär att vi... Amber, du får stå här som en duktig häst. Jag har fastnat i Ambers rumpa, så... Mm. Elgren här, hallå? Så. Jag gillar att vi bara så här tar en stor, typ ett halvträd och bara hivar iväg. Huvudgrinden, ja, jag tänkte att det var grinden till paddocken, men det måste ju vara grinden där borta. Oh, smart. Så där. Hiva lite träd. Tänk hur starka våra karaktärer måste vara. Vi behöver ju, här behöver röjas. Men vi skulle behöva ett tak till det här hemstallet och kanske en ytterdörr och ja. Alltså det här stallet, hemstallet, är typ bland det finaste i spelet tycker jag. Men jag tycker det är lite tråkigt att det är helt stängt. Alltså de andra hemstallen, de flesta av dem, jag tänker typ Redwood Point och Svanstoppsbyn och så. Alltså där kan man ju inte se in i stallet, där är det ju liksom en stängd byggnad. Men jag hade älskat om det här var liksom uppbyggt så att man såg NPC-hästar och så, där man inte har... Alltså gått in i hemstallet om man har sitt hemstall här. Förstår ni hur jag tänker då? Jag hade tyckt att det var så mysigt.
Så där. Alltså det är så mycket grenar här. Men vi har gjort typ hälften nu tror jag. Vi kollar på listan här på sidan. Så. Och sen de här. Och så där. Jag vill rensa bort de här buskarna. Det känns som att de inte ska vara där. Jag älskar den här lilla verandan som är utanför. Så mysigt. Jag skulle kanske vilja ta den lite större. Alltså, hade det varit mitt hus så hade jag velat ta den lite större. Så man fick plats med typ ett litet bord och så här. Men hur mysigt att sitta där och så här kolla ut i branschen. Vi ska ta bort en gren till. Och två stycken sådana här högar med. Jag antar att det är det här. Fyra, ja, de är det. Som räknas som spill. Står det. I uppdragslistan på sidan. Sådär. Ogräset, vad är ogräset för någonting? Är det liksom, räknas de här gren eller buskarna som ogräs? Nu ska vi se. Så, klicka också. Ja, de räknades som ogräs, då är det de stora grenarna bara. Jag tänkte att det här typ räknades inte samma. Sådär. Men det är ju inte fler stora grenar här. Eller? Jag ser inga stora grenar. Där borta är ett ogräs då, antar jag. Vi tar det också. Det ser ut som att det är mer bakom här borta, men ska vi upp här kanske? Här är ju massa saker markerade. Jag älskar att springa upp för det där. Jag tycker det är så kul, jag vet inte varför. Sådär. Oj! Kan jag springa här? Det gick... Nej! Det gick fel. Det var inte det här jag hade tänkt göra. Hallå, kan jag komma ut? Undrar om jag kommer glida hela vägen ut genom den dörren. Och Bo bara så ser helt död ut. Hon bara, this is fine. Nej, hallå. Okej. Åh, vad fint det blev med rabatten där. Okej, vi ska inte göra om det. Jag ville bara testa om det gick att springa ner eftersom det inte var något tak. Men då vet vi att då hamnar man i marken. Okej, nu har vi en dörr i alla fall. Och takbjälkar. Ska vi... Jag tror att vi behöver ett takbow. Hur bygger vi tak? Kanske någonting på baksidan? Nej. Men jag har ju massa... Alltså, på minimappen. Eller det kanske är det här, här borta. Vi har staketet här som vi måste bygga också så att vi får fortsätta här borta då. Jag gillar att jag bara så här lite casually slänger ihop en gärdsgård typ. Eller vad man nu ska kalla. Jo men det är typ en gärdsgård. Jag har fått jag har förlorat min uppdragslista på sidan så jag hoppas att det här räknas. Och att det inte är typ som att jag är utanför området. För att då har vi ju spikat staket i onödan. Jag gillar att det inte ens är några spikar i det här staketet. Alltså det här är ju liksom lindat med rep. Eller jag vet att man använder typ grankvistar. Men ändå har vi hammaren. Okej, vi går tillbaka hit bort. Se om det är. Vi behöver ju fortfarande rensa bort grenarna. Och vi har lagat 5 av 10 trasiga staket. Där uppe. Alltså, nu får du följa med mig, Amber. Kom, du kan också få titta här uppe. Så. Oj, nej. Amber, du får stå still här. Alltså, ibland är hon lite bråkig. Så. Oj, jag hamrar under hennes mage. Ah, ja. Tror hon är snällast. Vad fint det blir. Det kommer bli så fint när vi är färdiga. Det beter mig som att jag inte vet hur det kommer se ut. Men alltså, det är något speciellt när man precis har byggt upp det, okej? Ska vi reparera stenmuren? Är det det de menar också här? Ah, ja. Det står ju att vi ska...
laga det trasiga staketet. Och det är ju stenmuren här som är markerad. Så jag antar att vi ska lägga upp stenar igen här då. Oj! Så där smidigt går det inte att göra en stenmur i verkligheten. Men jag gillar att den är färdig nu. Det här gick mycket fortare än vad jag hade trott. Alltså jag vet inte varför jag hade tänkt mig att det här skulle gå jättelångsamt. Att vi skulle få göra det här i många, många omgångar. Det här är ju jättesmidigt. Där borta är en gren till, va? Jag tänkte inte på att den kunde vara bakom på den sidan. Jag tänkte bara framför och runt om stallet. Den där grenen. Den tänker jag hämta nu. Alltså det är ju inte en gren, det är ju ett halvt träd. Kolla vad stort den är. Så. Sådär. Och så staketet, här är sista då. Och sen är det bara grinden kvar på den här delen av renoveringen antar jag. Så, och så kommer vi och fixar grinden. Huvudgrinden. Okej. Åh, vuffarna. De är så söta. Nej, vi ska inte köpa hundar nu. Vi ska laga grinden. Så himla lätt distraherad. Då börjar vi. Nu ska du få se Amber. Jag vill ha en sån här grind i verkligheten. Vid infarten till mitt hus. Eller till vår gård liksom. En till. Kan vi inte få se en sån här liten video om det? Ja. Fint det blir. Och så är det en pant där borta. Det förstörde ju lite. Men ja. Kolla Amber vad vi har gjort. Du var moralisk support. Fint det blev. Nu ska vi prata med Hugh igen. Nej, vi ska ta den där panten först. Den förstörde min bild. Den stod igenom bänken också. Sådär. Dra på trissor. Ranchen ser bättre ut än jag trodde det var möjligt. Här, det här stället blir en oas för människor och hästar. En plats att läka på. En plats att fira livet på. En riktig räddningsranch som jag alltid har drömt om. Jag kan knappt säga hur tacksam jag är för din hjälp. Om det bara fanns något sätt jag kan återgälda dig på. Vet du vad? Det finns mer än nog med utrymme i stallet. Du får gärna använda stallet till dina egna hästar om du vill. Jag kan behöva sällskapet. Och jag vet att Madison skulle bli glad om du bodde i närheten. Va? Hörde du det? Jaha. Jaha. Missing translation står det här nu. Men alltså Star Stable. Det där stoet verkar upprört. Ja, det var det missing translation betyder tydligen då. Det är nästan som att hon vill att vi ska följa efter. Vi har ingen chans att hänga med till fots, men du och Amber kan fixa det. Rid fort, Beau. Var försiktig. Jag följer efter så fort jag kan. Han borde ju ha en fyrhjuling eller någonting här ute. Jag tänker så här, typ golfbil fast snabbare och mer stabil. Jag vet inte vad de heter. Men det borde han ju ha så att han kunde ta sig runt. Fort liksom, smidigt. Om han inte rider, jag vet inte om han gör det. Okej, nu ska vi se. Oj, lilla häst. Den där färgen har inte vi på welsharna. Alltså vi har den här färgen med vit man och svans, men inte med den här man och svansfärgen. Hur långt ska vi följa efter? Hallå? Jättesöp. Och nej, ska det börja regna nu? Oj, oj. Nu sitter det regnar. Oj, det åskar också. Det känns inte bra att vara ute på det här öppna fältet då. Åh nej, lilla bebisen. Alltså jag hade faktiskt önskat att de uppdaterade fölen också. Ska du stå här och lysa på lilla bebishästen? Men alltså titta. Det var söt. Och så liten. Det är inte bra. Fölet andas knappt. Har vi kommit för sent? Jag behöver utrymme och lugn för att undersöka fölet. Men hans stackars mamma gör det svårt för mig att göra mitt jobb. Se om du kan lugna ner henne. Okej. Så jag antar att vi bara ska gå och klappa på vildhästen som precis har fölat här då. Det känns inte så säkert, men okej. Ja, vi klappar med en hand också. Men alltså, cool. Så, nu är hon lugn eftersom vi klappade henne lite på nacken. Tack, Bo. Jag önskar jag hade goda nyheter om fölet. Men det är fortfarande
för tidigt att säga. Han andas och hans hjärtslag stabiliseras, men jag måste göra fler tester tillbaka på ranchen. Du bara bär iväg med Fölis, okej? Okay? Okej, vi behöver lämna det här. I åskan och regnet. Jag antar att vi rider tillbaka till ranchen då. Och nu håller jag inte i tyglarna heller. Alltså jag undrar om de ska fixa det här. Det regnar jättemycket. Jag ser ju knappt var jag ska. Skönt att det blev fint väder igen. Fast det regnar fortfarande. Åh, oh, titta, vi har fått uppdrag där. Och där är bebisfölis. Var är Hugh då? Där borta. Där han stod innan. Stopp, stopp. Stopp, så. För att fölet... för att ge fölet en korrekt diagnos skulle vi behöva ett blodprov. Men det skulle ta flera dagar, tid som vi inte har. Jag får lov att sluta mig till det mest troliga och påbörja behandlingen. Tyvärr har vi ingen medicinsk historia för mamman och inga detaljer från födelsen att falla tillbaka på, då det är en häst som fötts i det vilda. Statistiskt sett är det mest troligt ett fall av neonatal sepsis, förmodligen i samband med brister i råmjölksupptag. För att vara på den säkra sidan ger vi honom antibiotika direkt och ser till att han är renmätt och får motion. Vårt mål är att vårda fölet så att det blir friskt så fort som möjligt. Så att han kan återförenas med sin mor. Nu när du reparerat de nödvändiga faciliteterna så borde vi ha allt vi behöver för att hjälpa fölet att bli frisk. Jag vet inte varför jag är så dålig på att läsa högt idag. Jag ber om ursäkt om det. Ta en titt på uppgiftstavlan. Så ser du en lista över vård och behandlingar som behöver göras under dagen. Jag är glad att du är här, Bo. Jag hade inte klarat det här utan dig. Nu ska vi rädda ett liv. Okej. Okay. Ja, men vi har förstått att tavlan är där. Men tack för förklaringen igen. Jag rider runt utan att hålla lite. Alltså det ser så konstigt ut. När en häst vårdas på räddningsranchen så ger uppgiftstavlan dig dagliga uppgifter för att hjälpa patienten att bli frisk. Okej. Okay. Akut undersökning. Ja, vi tar den. Vi ska undersöka Fölis. Jag tänker att vi ställer Amber här så Fölis ser att det finns en annan häst i närheten. Hallå? Prr! Amber, sluta! Hon är lite bråkig. Vi måste rida och träda henne mer, tror jag. Men alltså, titta, den lilla bebisen. Jag får inte... så. Okej. Okay. Ja, vi pillar honom lite i nacken. Tydligen. Alltså, baby Fölis. Ta bort växtrester. Okej. Det där är inte hur man tar temperaturen på en häst. Men okej. Jaha, är vi färdiga? Tvätta fölet, okej. Hur ska vi gå dit bort då? För det ska vi inte göra. Hallå, jag sitter fast! Amber, kom du få följa med. Vi ska hit vart nu. Ja, titta, nu höll vi faktiskt i tyglarna igen. Det är skönt att det liksom är fixat så då, men det skulle ju vara mer skönt om det inte var en bugg från första början. Alltså att man inte håller i tyglarna utan de bara hänger och man håller händerna i luften typ. Oj, bär runt på bebis bara. Minns ni om vi döper fölet? Får han liksom något namn? Måste säga att han är väldigt chill för att vara nyfödd och vildhäst. Åh. Du bara sprayar honom med slangen. Fast det kommer inget vatten nu så att det är nog lugnt. Kolla, Amber är avundsjuk i bakgrunden. Hon vill också bli tvättad. Elektrolyttillskott. Jag antar att vi ska gå bort hit vart och göra det då. Eller? Nej, det är där borta. Det första vi var vid. Kunde vi inte bara gjort allt på samma ställe? Och sen gått vidare till nästa istället för att springa fram och tillbaka. Det känns kanske lite osmidigt att bära runt på ett föl. Sådär.
Så varsågod, lille fölis. Vad är det här då? Levererar koltillskott. Han har dålig magen också, stackars liten. Bo, du verkar vara färdig med alla dina dagliga uppgifter. Ska vi se hur fölet mår idag? Fölet är fortfarande sjukt och behöver rätt vård. Du har nu vårdat den här hästen i så här många dagar. Det stod noll där. Jag förväntar mig att du vårdar den här hästen i så här många dagar till. Ja, noll. Så där, nu är du färdig för idag. Se till att vila lite och kom tillbaka imorgon. Fölet behöver fortfarande din hjälp. Du skickar tillbaka hästen till vårt zon. Okej. Men står det någonting på tavlan? Här nu då. Kom tillbaka imorgon. Okej. Men det här kan jag ju kanske göra utanför när jag spelar in video eller så. För jag tror inte att det här behöver... Alltså jag tror inte att vi behöver visa det här varje gång jag gör det. Utan jag minns inte riktigt hur lång tid det tar. Men jag tänker för att komma vidare i uppdragen här. Så kanske jag ska göra det här. Så som jag brukar göra när jag levlar hästarna och gör dagliga uppdrag. Alltså det som inte ger XP till karaktären har jag gjort liksom utanför videor. För att det ska gå lite fortare. För annars tar det jättelång tid om jag ska visa exakt allt. Så jag tänker att jag bakar in det i min dagliga... Ja. Alltså det här Gotlandsrusset. Varför kan inte vi få köpa det? Det är så gulligt. Jag älskar det. Ska vi prata med Skip när vi ändå är här? För att, nej men... Men varför är du så bråkig? Vi är ju ändå här vid. Och vi kan inte göra någonting där. Så jag tänker att ju fler tävlingar vi får tillgängliga ju bättre. Hallå, jag heter Skip. Du kanske känner min bror Rolf. Hundkillen, du vet. Ja, vi tittade. Vi måste ha han där borta då. Där står en pant igen. Jag har precis flyttat till Sydoven. Det är så vackert. Här är så vackert, eller hur? Det lockar till att sadla sin favorit och så ta en ridtur. Alltså jag undrar över en sak. Hugh sa ju att han bodde i det här huset och att det var så dammigt, så då är det alltså ingen annan som bor där, och det här har vi precis byggt upp, så att då är det liksom det finns inte så många andra ställen att bo på, men ändå så verkar det vara ganska många som bor här. Men hur mycket lille Cesar och jag än tycker om att göra utflykter till runstenarna, så behöver vi en plats att träna på, hoppning, working equitation och sånt. Så det där är lille Cesar, vad söt. Oh, jag såg den fina paddocken och att du hjälpte till att reparera den åt räddningsrenschen. Tror du att du hade låtit mig ställa upp några hinder och hoppträna i paddocken när ni inte använder den? Jag har inte så mycket, men jag betalar så mycket jag kan. Jag hade varit så tacksam om du kunde fråga honom. Oh, okej, okay. Men då kan vi ta en liten en sneak peek på hur många som kan bo här. Alltså... Om vi rent logiskt nu då tänker att det där är ju ett stall. Där antar jag att ingen bor. Här antar jag att Jonas bor i det här huset. Och jag antar att Eric och Holly heter de, va? Ja, precis. Att de bor här. Och sen så var det ju det här huset som var... där det var så dammigt. Sa ju Hugh. Han hade ju flyttat in där. Och... Oj. Jag älskar den här lilla terrassen här uppe också. Det är så mysigt. Jag vill ha... Oj, det var inte meningen att kliva på hundar. Jag visste inte ens att han hette Ralf. Oavsett. Så här bodde ju ingen. Men sen finns det ju en liten stuga här uppe. Är det kanske här uppe som Skip bor då? Eller? Han har i alla fall lämnat pant utanför dörren. Oj. Och han har sin lilla utedass. Där borta bor ju Sigrid. Nej. Vad är hon heter? Vänta, vi måste kolla. Jag vill säga att hon heter Sigrid, men det är ju någon annan som heter det. Och så vill jag att hon ska heta Ingrid, för hon är lite lik en person. Jag kände när jag var liten som hette Ingrid, men jag tror inte att hon heter det. Vad är det hon heter? Sigrid, ja. Varför trodde jag att hon heter Sigrid? Alltså, i alla fall, så att jag antar att hon bor här. Eller, ja, i alla fall. Det där känns ju... Antingen är det liksom hennes arbetsbostad eller så är det hennes privata bostad. Det känns ju inte som något ställe någon annan skulle bo på. Då undrar jag, var någonstans bor Skip? Nu kommer vi jättelångt ifrån. Jag tror att
ha vattenpaus. Jag är så trött på att vara förkyld så här långa omgångar istället för att allting bara ska komma på en gång. Så är det liksom så här, en vecka med det här och en vecka med det här. Och jag bara blir färdig med allt. Jag orkar inte. Men nu fortsätter vi i alla fall. Vi skulle prata med, just det, med Hugh. Som står här inne. Okej. Hej Felis! Du kan hälsa på Amber, hon är jättesnäll. Om en lite bråk, det är en kant där. Vill Skip använda paddocken och träna i? Räddningsrörelsen är en plats för läkning och liv. Inget gör mig gladare än att se anläggningen bli utnyttjad till max. Vi säger så här, så länge Skip lovar att städa undan efter sig så får han gärna använda paddocken när den inte används för terapi och rehabilitering. Och betalning behöver han inte bry sig om. Jag hade inte tackat nej om Skip vill hjälpa till på ranchen när han inte tränar. Ja, men jag hade inte tackat nej. Okej, då går vi tillbaka till Skip. Alltså det är en osynlig box av luft där. Som vi går in i hela tiden. Nu ska vi se. Sa han ja, såklart kan jag hjälpa till på ranchen. Jag har vuxit upp bland boskap och alltid velat lära mig mer om veterinäryrket. En dröm har gått i uppfyllelse. Nu är det dags att ställa upp tävlingsbanan. Okej. Kolla, vi får massa rykte med sydöven. Det är nice. Eller massa. Vi fick 20 poäng. Jag började rida när jag var 6 år gammal. Jag växte upp med ponnier och förra fortfarande de små kamraterna. En robust och bra pony som Cesar här. Han är ett gotlandsruss. Kan vara en perfekt partner för nästan all typ av ridning. Vi tycker till exempel mest om banhoppning. Jag har ställt upp en banhoppningsbana i paddocken med material från ranchen. Hindren är lite lägre så de är perfekta för ponnier. Banan är inte för svår men inte för enkel heller. Perfekt när man vill träna eller bara ha lite roligt. Prova själv vet jag. Okej. Det är tur att Amber är pony då. Eller tur och tur, det var passande. Första gången vi rider den här tävlingen. Och den här tycker jag är rolig. Det är bara att jag typ glömmer bort att det finns tävlingar på Sydhoven väldigt ofta. De blir liksom att jag glömmer de som är här. Och sen ser jag de andra och så bara, nu är jag färdig. Och sen så inser jag att jag glömt mig. Sådär. Vi rider lugnt och försiktigt idag. Där. Vi har en bra möjlighet här eftersom vi både samlar lite ryktespoäng till Sydhoven och vi får lite XP till hästarna. Hästarna medan vi gör det. Sådär. Vi lämnar in den samtidigt. Vi får göra de andra tävlingarna också, eller? Du och Amber var jätteduktig. Jag hoppas att kurvorna inte var för snäva. Du kanske kan göra ett försök till. Alltså ja, det kan jag ju, men okej, vi tar den där först. Vi får testa den andra tävlingen. Så nu kan vi vara lite snabbare så slår vi vårt personliga rekord. Då kommer jag känna mig duktig här. Jag boostar mitt ego lite. Inte alls att det var första gången jag gjorde tävlingen och det var därför. Alltså jag sörjer fortfarande mitt lifehack med att trycka på X när man var i luften. Så att hästen landade och gick långsamt några sekunder. Eller ens några sekunder, några hundradelar var det där. Och sen så sprang den fort igen. Det var så nice att kunna svänga så. Man kunde ta så bra vägar. Yes! Vi slog vårt förfrågliga rekord. Titta så duktiga vi. Och hopp. Sådär. Bra jobbat, jag hoppas att du kommer tillbaka och träna snart igen. Ja, kanske vi kommer göra. Redo att prova något nytt. Inspirationen till den här banan är arbetet som har gjorts på räddningsranchen. Jag antar att man kan kalla det för en tävling i working equitation. Den kan vara lite krånglig om du har full fart hela tiden. Så det ska bli intressant hur du och Amber tar er an utmaningen. Det ska nog vara ett C där. Intressant att se, säger man varandra. Ja. Lycka till! Okej. Ingen press här inte. Jag vill ju inte riva allt det första jag gör. Jag tänker att jag tar det lite långsamt så att man hinner se hur tävlingen ser ut. Annars så, om man bara swishar förbi allting jättefort så hinner man inte se så jättemycket. Det är väldigt många fina detaljer i tävlingarna. Som man kanske inte tänker på så jättemycket. När man bara springer jättefort för att få sina XP-testen.
Men den här tävlingen tycker jag är lite mysig ändå. Jag gillar att vara på sydoven, men jag är det väldigt sällan när jag inser. Jag hoppar alltid över den här grinden. Alltså annars när jag gör de här tävlingarna. Och sen så inser jag efterhand att det... Men va? Pinglar inte klockan längre? Det har de väl gjort innan? Åh. När tar de bort det? Det var lite tråkigt. Jag tyckte det var en så mysig detalj. Vi slog vårt personliga rekord fast vi inte hade något rekord sedan innan. Så. Bra jobbat, övning ger färdighet, så jag hoppas att du snart kommer tillbaka och försöker få en bättre tid på banan. Working equitation är ett utmärkt sätt att stärka sitt band till hästen. Ja, vi kan göra den igen. Men vi tar de gula uppdragen, så kan jag göra de blåa sen när jag inte spelar in och bygger lite rykte. Paddocken är helt fantastisk. Helt fantastisk, men det vore synd att missa de öppna vidderna och den fina utsikten här på sydoven. Därför har jag fixat en terrängbana som löper från räddningsranchen till vattnet nära hamnen. Vill du testa den? Ja. Det här var ju ganska nice ändå, när man fick allt på en gång. För så som det har varit innan för min del, liksom, då, jag hade ju redan spelat ganska länge när ranchen kom till spelet. Så jag har ju fått det här lite då och då, alltså... Det har inte varit allt på samma gång, utan det har liksom byggts upp under tiden jag har spelat. Så det har varit så här, ja, men jag kommer dit och får en ny tävling, och det har varit typ uppdateringen. Det här var ju ganska kul när man fick allt på en gång. Oj, oj, oj. Det måste ju vara så mycket enklare att bygga rykte nu. Alltså om man börjar spela nu och det redan finns så många saker. Innan har det kanske funnits typ två tävlingar man kan göra för att bygga rykte på ett ställe. Och sen när man har gjort dem, nej, då får man vänta till nästa dag för att bygga mer rykte för att kunna låsa upp uppdrag och liknande. Men det här verkar ju ganska nice ändå. Oj, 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 oj. Bara sitter och tittar på utsikten. Alltså jag älskar att springa i vattnet och sådär. Det är så mysigt. Men vad är grejen med jättedjuren? Alltså kolla den här jättemåsen. Den är jättestor. Och det är en jättekatt här vart också. Eller är den kvar? Oj, det här känns inte särskilt säkert. Alltså upp här och ner och hoppa och... Jag vet inte vem som byggde den här terrängbanan, men jag vet inte riktigt om jag tycker att den känns så säker för hästarna. Där är jättekatten. Oj, oj, det var inte min. Oj, där är en till jättekatt. Alltså, kolla, de är jättestora. Ja, vi springer i mål. Sen finns det ju en tävling där också, men jag äger ingen av hästarna som kan delta i den. För det är Guillermos så här, specialtävling. För olika hästraser, och jag äger ingen av de hästraserna, så den tävlingen kan jag inte göra. Så det inte är någon som bara, du missar en tävling, och det gjorde jag, gjorde inte tävlingen, men jag kan inte göra den, för jag äger ingen häst som kan delta i den. Oj, sådär. Och så, titta, vi kom i mål. Bra jobbat, Amber. Terrängridning kan vara avkopplande. Kan vara ett avkopplande och roligt sätt att vårda bandet till din häst. Det är något lugnande, om inte läkande, med att vara ute i naturen, eller hur? Hur som helst, bra jobbat här ute. Jag hoppas att du kommer tillbaka och rider banan igen, oavsett om du vill koppla av eller öva. Sådär. Vet du vad, hörni? Det känns som att det här är ett bra avslut på den här videon. För vi har fixat ranchen. Och vi har börjat med uppdragen. Och jag tänker att jag gör dem lite... utanför när jag spelar in. Alltså det kommer ju vara samma sak, jag vet ju det. Det kommer liksom vara att vi ska ta hand om det här fölet och så. Men så fort jag får nya uppdrag här så slutar jag göra dem. Eller jag behöver inte sluta göra dem dagliga. Men jag kommer ju inte att göra uppdragen som ger XP. Alltså de gula uppdragen. De kommer jag inte göra utan att spela in en video. Men alltså allt annat i bakgrunden. Liksom lite underhållsarbete bakom kulisserna kan vi kanske kalla det. Så ja, jag fortsätter att bygga lite rykte och levla mina hästar och sådär. Och sen så ses vi nästa gång det är dags för Beau att gå på äventyr. Vi har ju ganska många uppdrag tillgängliga. Vi har tyvärr inga huvuduppdrag. Så jag måste kolla lite vilka uppdrag det är jag måste fokusera på för att få de huvuduppdragen. Så jag måste undersöka lite. men jag kommer att fortsätta med huvuduppdragen så fort jag har några huvuduppdrag. Det är det att jag har inga tillgängliga just nu. Det är därför jag inte har gjort huvuduppdrag. Så.
Men ja, tack för att du följde med mig och Beau och Amber på äventyr idag. Tänk vad mycket vi har fått gjort på under en timme. Vi har byggt upp en hel ranch. Vi har räddat livet på ett föl. Vi har gjort tävlingar. Det är så mycket vi har fått gjort idag. Väldigt produktiva. Så tack för att du hängde med oss. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Hej då!